Carlos. Utredningen visade att kidnappningen av Nils Einar Grönberg var ett samarbete mellan Vårbynätverket och Dalen-nätverket. Flera utpekade höjdare i de två nätverken har sedan dess dömts för människorovet. Fängelsestraff utdömdes även till de två prisvinnande rapparna Yasin och Haval, som båda har tagit på sig roller i samband med kidnappningsplanerna. Högsta domstolen meddelade nyligen avslag för de som har sökt prövningstillstånd. Men den utpekade hjärnan bakom kidnappningen slapp undan. Det handlar om 38-åriga Super Mario som polisen menar är ledare för Dalen-nätverket. I alla fall ena halvan av nätverket, då en intern konflikt ledde till att Dalen delades upp i två sidor. I början av utredningen försvann Super Mario spårlöst och har sedan dess jagats av polisen. Nu, efter 1,5 år på flykt, har han gripits i Bulgarien. Kort efter gripandet valde svenska myndigheter att efterlysa även hans 32-åriga lillebror internationellt. Några dagar senare hade även han gripits i Bulgarien. Enligt polisen använde sig den utpekade Dalenledaren på Encrochat av aliaset Efficient Bonsai, vilket är vida känt. Polisen kopplar samman hans lillebror med aliaset Raw Lager. Raw Lager förekommer i olika utredningar och i chattarna axlar han rollen som en sorts kokaingrossist som ofta försett flera av Stockholms mest våldsamma kriminella nätverk, bland annat Vårbynätverket, med kokain. I chattarna skrivs det om beställningar på flera kilo kokain per gång. I chattloggarna kan man också se att de två användarna, som polisen alltså kopplar till de två bröderna, diskuterat Einar-kidnappningen i realtid. Kvällen den 29 mars 2020, när ett misslyckat första kidnappningsförsök gjordes, skrev Efficient Bonsai till Raw Lager på Encrochat: "Ska släppa AB-folket i studion, de ska ta Einar, jag ska vara i bakgrunden bara, ska ej visa mig." Raw Lager: "Okej, vilken studio?" Efficient Bonsai: "Solna bror, Yasin är där, Einar kommer dit snart." I chattloggar framgår också att Efficient Bonsai och Raw Lager båda haft flitig kontakt på Encro med aliaset som kopplas till de två numera uteslutna advokaterna, kungen och prinsen. I april 2020 häktades Dalen-ledaren Super Mario misstänkt för människorov och grov misshandel. Han hade då kungen förordnad som sin försvarsadvokat. För övrigt tog Super Mario samt en barndomsvän till Einar, Scar, och en annan rappare storebror på bar gärning när de försökte sätta en GPS-puck på Einars bil. Efter häktningsförhandlingen skickade Literal Beetle en skärmdump på ett hemligt protokoll till Raw Lager där det framgick vad Dalen-ledaren misstänktes för. En gemensam plan kläcktes om att alla inblandade skulle påstå att misshandeln och människorovet, som det fanns vittnen till, egentligen var ett skådespel för en musikvideo. Literal Beetle skrev: "Håll det påstådda offret varmt. Videoinspelning, rapvideo." Dagen efter svarade Raw Lager: "Jag kan hämta folk som kan säga att det var en video inklusive han, målsägande." Efter Dalenledaren försatts på fri fot visar loggarna att Efficient Bonsai återupptog kontakten med Literal Beetle efter att en vän till honom gripits i maj, skrev han. "Han hade ett stort kassaskåp, där inne ligger flera kilo ladd. Vi tog ut skåpet och säkrade den. Vi har rensat allt som kan kopplas till honom. Både ladd, pengar och nycklar, telefoner, anteckningar och så vidare. Så han kan vara lugn, snuten kommer inte hitta någonting. Du kan hälsa honom det. Med vänliga hälsningar." Nu staplas misstankarna mot de två bröderna. Dalenledaren Super Mario, som polisen menar är Efficient Bonsai på Encrochat, är häktad i sin utevaro misstänkt för rån, människorov, försök till grov utpressning, förberedelse till grov allmänfarlig ödeläggelse, grovt brott mot lagen om brandfarliga och explosiva varor samt synnerligen grovt narkotikabrott. Den yngre brodern, som polisen enligt uppgifter menar är Raw Lager, misstänks för synnerligen grovt narkotikasmuggling och synnerligen grovt narkotikabrott. I skrivande stund sitter männen frihetsberövade i Bulgarien. Svenska myndigheter har begärt dem utlämnade men ännu inte fått besked i frågan. Tillsammans misstänks brödraparet ha smugglat in enorma mängder kokain till Sverige.